Skogsområdet Pahakorpi. Platsen som på svenska även brukar kallas för djävulens näste. Långt inne i de finska skogarna ligger denna mytomspunna plats, som folk i trakten skytt i århundraden. Senast vi besökte platsen fick vi kontakt med något, men som ändå inte helt ville ge sig till känna. Nu är vi tillbaka i ett nytt försök att få kontakt och kanske få svar på vad det beror på att skogen är en så förtrollande ond plats, både för människor och för djur. Hej på er och välkomna till en ny spökjakt. Ja, vi ska försöka utreda platsen ikväll i alla fall. Känner ni igen platsen bakom oss? Vi besökte den för ungefär ganska precis 2 år sedan, nämligen Pahakorpi. Alltså väldigt spännande plats. Vi kände att vi var tvungna att komma tillbaka hit för vi vill såklart ha mer svar eller hoppas på mer kontakt. Ja, om inte ni har sett förra videon när vi besökte platsen så jag kan spoila lite, den var otroligt spännande och vi fick kontakt med någonting som vi inte riktigt visste vad det var. Så att vi har varit sugna ända sedan dess på att återvända till den här platsen och testa igen om vi får kontakt med samma entitet eller väsen eller vad det nu var. Ja, alltså det är ju en väldigt mytomspunnen plats och det Verkligen. sägs ju att folket eller byborna eller vad ska man säga, det finns ju någon by här i närheten fast vi är mitt ute i skogen just nu, så byborna vill inte vara i den här skogen. De undviker den till varje pris, åtminstone de flesta, för det finns så många berättelser om den här skogen. Ja, alltså det är en otroligt creepy plats och nu håller ju mörkret på att falla på här också. Ja. Och det sägs ju enligt sägnen att någon form av häxa kan vara begravd i det här skogsområdet. Ja, alltså sedan väldigt länge tillbaka så har man berättat om den här historien om häxan som sägs finnas begravd här i skogen. Och även andra berättelser om att folk har gått vilse här. Och det kan jag förstå, för jag sa det också i förra videon att när man kommer in i skogen så ser den likadan ut åt nästan alla håll. Alltså den är otroligt så här lömsk. Det är samma trädslag åt alla håll och den är väldigt jämn och ser likadan ut åt alla håll, så jag kan verkligen förstå att man kan gå vilse här. Och det är väldigt tyst också, det är just den här tystnaden som folk kanske tycker är obehagligast, eller bland det obehagligaste, för det sägs ju att det typ inte finns några djur här, att till och med djuren söker sig bort från det här området. Ja, djur och fåglar, det sägs att inga fåglar finns här. Och ja, den här gången som det verkar just nu i alla fall, jag har inte sett en enda fågel och inte hört en enda fågel heller. Ja, det är och det är lite ovanligt när man befinner sig mitt ut långt i en skog att inte det finns en enda fågel. För att det är en rejäl bit ut hit, vi körde ganska länge för att hitta tillbaka till den här platsen. Namnet Pahakorpi är ju finska och kan översättas ungefär till ond korp, och i folkmun kallas platsen också för djävulens lya. Alltså man kan ju undra varifrån de här namnen kommer, alltså väldigt obehagliga namn. Man alltså kan ju bara tänka sig att folk har berättat en massa sägner och historier om den här platsen sedan länge tillbaka. Ja, jag tror inte att platsers namn uppkommer bara så där av sig själv. Det ligger nog ofta någonting bakom och som nämnt så det är många som skyr platsen och många sägs ha gått vilse här också. Och, ja. En annan intressant detalj är ju att det finns forngravar några kilometer härifrån. Ja. Jag vet inte exakt var, men man säger ju att en av de här gravarna så gjordes sån här, vad heter det nu igen? Alltså utgrävningar, men det här var också utgrävningar. väldigt långa tider sedan. Det var forngravar från bronsåldern, och när man skulle analysera och gräva lite i de här, så det här teamet som höll på där så sägs ha flytt från platsen efter bara en kort tid och lämnat liksom en av de här gravarna öppna. Alltså man kan ju undra varför. Vi har inte lyckats hitta något svar på det när vi googlat runt, så jag vet inte vad som kan ha skrämt dem så mycket så att de kände sig tvungna att lämna sitt jobb. Men antagligen har ju platsen någon form av ondska eller hemsökelse med sig här. Alltså folk har ju också rapporterat om att de har sett olika ljusfenomen här, hört konstiga ljud när de gått i skogen.
Ja, allt sånt där mystiskt som ofta sker på hemsökta platser. Ja. Och man får ju en väldigt obehaglig känsla i den här skogen. Det fick vi också sist vi var här. Ja, och man känner av den redan på vägen ut hit när man viker av längs den här långa ödsliga skogsvägen, så kommer det på den här känslan att var är jag egentligen? Det är lite obehagligt. Ja, alltså vi fick ju kontakt med någonting på våra EMF-mätare sist. Eller vi hade också kört LaxTons app och så hade vi med oss en EMF-mätare, så vi hade väldigt begränsad utrustning. Nu har vi ju lite fler verktyg i alla fall som vi tänkte att vi ska testa här och se om vi kan få ännu lite svar på vad som kan finnas här. Och vad vi liksom kände av och våra svar som vi fick och utslagen som vi fick på mätarna, så tyckte vi båda att det kändes ganska så här ondskefullt eller som argt. Ja, det kom energi. Ganska liksom creepiga svar. Så igen, om inte ni har tittat den där förra spökjakten, så scrolla tillbaka på kanalen och titta jättegärna. En annan detalj som jag också kan nämna för er som inte har sett oss eller platsen tidigare. Det flyter en skogsbäck förbi här i området. Vi kan filma och visa den också. Och det konstiga att en sån här skogsbäck så brukar ju oftast flyta ut åt ett och samma håll och mynna ut i någon form av sjö eller någonting sånt. Men enligt lokalbefolkningen så byter den här bäckens liksom vattenriktning, att den kan flyta åt olika håll. Och varje år, ja, och det är väldigt ovanligt. Alltså det i sig är ju väldigt, väldigt konstigt. Det känns som att det är så många mystiska fenomen som händer på den här platsen. Verkligen, och ja, eftersom vi fick så många indikationer på att det kan finnas någon form av energi här med oss senast, så ja, jag tycker egentligen att vi traskar iväg en bit till djupare in i skogen här och börjar plocka fram lite verktyg och testa innan det blir allt för mörkt. Vi kör igång! Så där, nu har vi tagit oss en bra bit ut i skogen och som ni ser så är det redan beckmörkt runt om oss. Mörkret kom på mycket fortare än vad man räknar med, även om man vet att det blir mörkt. Alltså jag är ju typ mörkrädd, så det här är typ bland det obehagligaste man kan göra. Sitta i en kolsvart skog och påbörja en spökjakt. Hoppas att vi syns någorlunda i alla fall. Jag kan ju också testa att lysa på mig själv lite med min pannlampa. Jag har en ficklampa här, men jag vet inte hur hoppas långt ni hör man oss ser. I alla fall. Jag tänkte att vi har med, jag har suttit med diktafonen i handen. Den här har vi aldrig lyckats få någonting vettigt på, tycker jag hittills. Men vi kan testa här ute i skogen också. Här finns ju inga elledningar, ingenting. Inget samhälle i närheten och inga telefoner och ingenting. Så jag tänker vi drar igång den här och frågar om vi har någon entitet med oss i den här skogen. Du som gav svar på våra mätare för 2 år sedan när vi var här senast, finns du här och känner igen oss på något sätt? Finns det någon energi som kan komma fram till den här diktafonen och berätta varför den här skogen sägs vara hemsökt? Den här häxan som påstås ligga begravd någonstans i skogen, kan du komma och göra dig hörd i den här? Jag tror vi tar och stoppar där och så lyssnar vi om vi har fått igenom någonting. någonting. Trycka igång det så. Vi drar igång den här
som gav svar på våra mätare för 2 år sedan när vi var här senast, finns du här och känner igen oss på något sätt? Finns det någon energi som kan komma fram till den här diktafonen och berätta varför den här skogen sägs vara hemsökt? Den här häxan som påstås ligga begravd någonstans i skogen, kan du komma och göra dig hörd i den här? Jag tror vi tar och stoppar där. Jag hörde inget spontant, men nu sitter jag ju en bit ifrån. Igen så blev det samma resultat som vi alltid har fått tidigare. Ingenting på den här. Vår kamera började pipa till av någon anledning. Jag undrar om jag råkade satt den på standby-läge kanske. Vi har en kamera här som visar, vi har satt ut en PRS och vi har 2 EMF-mätare också som vi fick ganska bra kommunikation på senast vi var här. Vi kan ju fråga så här att finns det någon energi som kan komma fram till våra mätare här och röra vid dem? Oj. Du som vi pratade med sist, är du kvar här i skogen? Du var väldigt, väldigt arg verkade det som sist, nästan, baserat på vilka utslag du gav på våra frågor. Det är riktigt tyst. Men PRSen verkar lugn än så länge. Jag kan ju visa den här. Här är en av EMF-erna och här har vi då PRSen. Kan du komma fram och röra vid mätaren som jag håller i? Du som vi fick kontakt med sist vi var här. Kan du gå upp till rött på mätarna som du gjorde sist? Eller röra vid den här antennen så kommer den att låta sådär. Eller om du stryker förbi här emellan oss så kommer de här små lamporna att indikera att ett energifält rör sig här mellan oss. Det borde inte finnas någonting som... Hade jag ett utslag på den här? Ingen aning. Jag såg inte faktiskt. Jo, oj! Jag tror inte jag fick med min. Jag höll den nu i bild. Syns det här? Jag vet inte om det kom med. Men din fullt kom med. Utslag. Det var nu på har jag båda en liten rätsam någonting. Hoppas det här syns i kameran. Jag ska visa den för jag tror alltså det här, nu blev det plötsligt jättemycket mer spännande. Kan du röra vid våra mätare igen? Båda mätarna samtidigt. Har du så mycket kraft så du kan röra vid de här mätarna? Kom fram och gör det igen. Min ger små utslag. Litet. Kan du göra ett riktigt kraftigt utslag på de här mätarna? Du gjorde det nyss. Pulserande. Små pulserande. Så här spontant tänker jag att... Jag ska flytta min ficklampa. Kan man tolka sån där igen? Kan man tolka sån där som hjärtslag? Ingen aning. Men wow, tack! Du gjorde verkligen starka utslag där. Jag det hoppas där att vi lyckades fånga det på film. Det blåste ganska bra när vi anlände till platsen, men nu igen känns det helt lugnt och vindstilla. Ja. Alltså det är verkligen så mörkt runt om. Jag kan ju filma lite så ni får se. Vi har ju några små lampor här så att vi överhuvudtaget ska synas i bild. Igen! Nu fick jag utslag. Fick du? Nu ska jag sätta ner den här. Jag lägger ner min också. Hur ska jag sätta den här för att ni ska eventuellt se det i någon av våra kameror? Syns det där kanske? Kan du komma fram och röra vid dem om du är kvar här? Kom fram till mätarna och rör vid dem. Kan vi få en bekräftelse på att du är här? Känner du igen oss?
Alltså det är ju ganska obekvämt att sitta mitt ute i skogen på en spökjakt. Vi har försökt ta med spännande. oss sån här campingstolar och göra det så bekvämt vi jag kan. sitter faktiskt inte på min campingstol just nu. Men, den som vi pratade med sist, är du arg? Vi har för övrigt försökt navigera oss fram till ungefär samma plats som vi befann oss på i kontakt, förra videon. Ja. Så att... Om du är en man, kan du gå fram till metarna? Om du är en kvinna, kan du gå fram till metarna? Är det ett barn i skogen? Eller är det något ondskefullt? Ett väsen eller en arg energi? Nu är det mitt i allt tyst på metarna. Eller jag inga minns utslag. att förra gången vi var här mot slutet av videon så frågade jag faktiskt om det var någonting demoniskt som var runt oss. Är det en demon i den här skogen? Oj. Nej, jag var tror det att du var jag? nära Det var jag. PRSen. Jag kom för nära. undan lite för att inte störa. Jag kom för nära PRSen. Men EMF-mätaren gav Alltså utslag. shit, det där var samma typ av utslag som vi fick förra gången vi var här. Då vi frågade efter någonting demoniskt. Och... kan du röra vid den här antennen här framför så ska jag backa också. Jag håller helt på att falla ur min stol men det gör ingenting. Kan du ge bekräftelse på att du är en ond energi? Det vill den inte erkänna. Är det okej att vi är här i skogen och filmar? Alltså det är en creepy plats. Jag kan tänka mig att det är så här halvmysigt att sitta hemma framför tvn och titta på oss. Men att befinna sig här. Och alltid när vi frågar om det där, Ja, alltså jag vågar knappt säga ordet. det ordet. Usch vad obehagligt. Ja, verkligen. Och jag kommer ihåg förra gången vi var här så fick vi ganska tydliga utslag varje gång vi påstod att vi ska avsluta och stänga av kameran. Så... Om vi avslutar den här sessionen, blir du arg då? Om vi säger att vi stänger av kameran, för jag tror att sådana här energier vet på förhand vilka intentioner man har. Så om jag verkligen menar vad jag säger, att jag kommer att stänga av den här kameran som filmar PRSen, kan du tänka dig att sätta stopp för det? Jag ska inte försöka att inte påverka utrustningen. Nej, det blev helt tyst nu igen. Hoppas ni ser oss i den här kameran. Jag tänker stänga av den här lilla kameran som filmar EMFen och PRSen för att se om vi får utslag. Och jag klickar igång den igen om vi får någon typ av utslag. Nu klickar jag av. Jag tror inte det fungerar eftersom vi har igång andra kameror. Det är möjligt. Men jag tror att vi testar en spiritbox-session, en öppen spiritbox. Vi kan börja med det. Vi ställer om våra kameror så att ni ser vad vi håller på med och så kör vi en spiritbox. Utslag. Jag klickar igång igen. Vi hade precis utslag på EMFen. Jag tror att jag tar den här andra i handen. Så. Utslag på min. Var det utslag? Hoppas Ja, jag ser det. ordentliga utslag igen. Ja.
Vad är det med... Wow! Ska kolla! Alltid då man byter session. Oh my god. Vad vill du oss? Är du arg? Gå upp till rött om du är arg. Vill du skrämma oss? Vilka konstiga, alltså vilka rejäla, alltså det går ju upp till orange här. Oavbrutet, det borde inte vara den här. Nej. Jag håller i vår spiritbox. Men alltså, så obehagligt. Och mikrofonen, jag kan tänka mig att... Nej, det hålls jämt ändå. Det är inte mikrofonen. Testa sträcka ut armen. Det är någonting vid mig. Ja. Nu tystnar den. Ja. Vi testar hitåt. Där. Igen! Här, nu står du här. Ja. Alltså den här är ju väldigt känslig och reagerar endast på för den framför dig elektromagnetiska fält. Försöker du liksom påstå att du har satt dig på mig? Det vore jätteintressant att få en uppmappning av... Där var det igen. Där. Här. Står du bredvid mig? Där också. Den här mätaren. Fullt på den här! Han står bredvid mig. Vad obehagligt. Jag ryser. Kan du röra vid den här mätaren igen? Framför mig. Då blir det tyst. Men ingenting på PRS. Är du bredvid Jonas? Ja, ett små utslag. Kan du ge kraftigare utslag och bekräfta att du är bredvid mig? Ja. Där fick vi bekräftelsen på det. Jag tycker nästan att alltså det är ju någon här. Usch, vad obehagligt. Men tack för dina svar. Nu försvann du eller är du kvar här? Bytte du sida? Ja, nej. Du är kvar. Vill du kommunicera med oss? Gå upp till rött om du vill kommunicera med oss. Ett svagt små knepiga. Men nu tar vi och kör Spiritbox-sessionen. Jag sätter ner även den här. Om jag märker att du vill kommunicera via de här mätarna. Syns i någon kamera nu. Här, vi ska inte tappa bort den här heller. Vi öppnar upp Spiritboxen och så kör vi igång. Hoppas den här hörs. Nästan som någon konstig signal. Är någon här med oss? Sån här tut. Vänta lite, var tyst. Så ska vi lyssna. Är någon här? Vad var det? Jag tyckte någon sa ja, eller liksom ett kort ord. Jag ska komma närmare så jag hör. Vi ska försöka analysera det här i efterhand. Lägg den hit mellan oss. Om det hörs i vår mikrofon. Kan du skrika ut ditt namn? Håll den lite närmare. Vem är det vi pratar med via de här mötena som vi har haft kommunikation på? Är du ond? Vad vill du oss? Små utslag igen. Vill du hellre synas på EMF:en? Gillar du att vi är här och kommunicerar med dig?
Eller vill du att vi åker hem? Kan du... Nu... Oj, men det kanske var jag som... Kan du gå upp till rött på mätaren igen? Vi kan prova att filma här. Den här mäter ju också temperatur. Just nu står det 10,2 grader. Och det sägs ju om något spöke stryker förbi så ska det kunna bli kallare ganska snabbt för ett ögonblick. Det pendlar mellan 9,8 och 10,2. Så det är väl kanske den temperaturen. På de här mätarna är det väldigt lugnt just nu. Där är ett svagt utslag på din mätare. Är du kvar här? Kan du ropa ut ja om du är kvar? Bara sådana konstiga signalljud. Får jag testa höra? Utslag! Vill du inte kommunicera via spiritboxen? Vill du kommunicera med mig via den här? Kan du backa? Kan du backa från EMFen? Alltså... Vilka utslag? Kan du backa? Det blir försiktigare. Jag måste bara kontrollera här i kameran så att allt fungerar. Alltså, den håller ännu på din mätare. Kan du säga ditt namn en gång, högt och tydligt, via den här apparaten som jag håller i? Alltså den... Det är bara tyst i den här. Alltså det är någonting med... Det känns ju som att den är på mig mer. Har du dött på den här platsen? Jag ska försöka hålla den lite längre bort då. Är det sant att det finns en häxa som är begravd här i skogen? Är det du som gör att folk går vilse på den här platsen? Utslag. Den svarar inte via spiritboxen men via EMFen. Men ska vi stänga av spiritboxen ett ögonblick och... Jag ska se. Jag ser så dåligt i mörkret. Alltså den håller på och blinkar här. Testa ge den till mig och se om den försvinner. Om den bara... Jag tror att den är på mig. Alltså den är ju på dig. Kan du komma fram till den här mätaren som jag håller i nu? Kan du komma fram till mig också? Kan du förflytta dig till Sandra? Eller till den här mätaren? Du gav utslag på den också tidigare. Alltså det är beckmörkt. Jag kan ju försöka visa. Alltså det är sjukt obehagligt när man faktiskt börjar kolla runt sig. Är du på Jonas? Kan du gå upp på den här mätaren om du är vid honom? Eller kan du röra vid honom så att han känner att du är där? Alltså vilken creepy skog. Om jag skulle vara här ensam... den gick upp. Så ska jag inte ha en aning om vart... Den går upp. Den går upp. Oj. Alltså, någonting har vi ju uppenbarligen kontakt med. Ja. Vill du följa med Jonas? Har du fäst dig vid honom? Eller... Nej, sluta fråga sånt. Ja, man ska inte fråga sånt där. Men jag menar, är du bredvid honom? Ja, den blinkar. Är du på den här sidan? Är du framför honom? Eller är du på den här sidan? Jag kan inte påstå att jag liksom så här
andligt nu lyser den igen. känner av någonting. Jag minns att senast vi var här så blev jag lite så här tagen av känslan. Ja. Men jag vet inte hur jag ska tolka det här. Det är ju obehagligt att vi får svar i EMF:en, men Kan du röra vid den här antennen bara så att vi vet att du är här med oss? Kan du flytta din energi till den här apparaten framför mig som har en antenn? kommer den att låta så här? Jag rör inte ens i den. Det är verkligen... Så här låter det Börjar om man bli rör i kyligt. den. Då lyser den upp helt så här. Kan du gå från den här mätaren till den här? Och röra vid antennen. Nu hade vi ingen ögonbindel med oss så vi får improvisera med mössa över hörlurar. Ja, och jag sitter här bredvid Sandra en bit bort med en EMF i handen och en handkamera. Så jag tänker att jag ställer lite frågor åt Sandra och ser om hon får svar. Det kom en kvinnlig röst igenom. Okej. Nu igen, ännu tydligare men ändå för otydlig för att jag ska höra vad den sa. Har vi någon häxa med oss? Eller, okej. Är det den här demonen som försiktigt eller försöker ge sig till känna? Försöka få allting i bild här också. Alltså det pratas på här ibland. En kvinna som säger korta ord som jag inte hinner uppfatta. Okej. Kan inte avgöra vilket språk det är heller. Senast vi gjorde en spökjakt så fick vi någonting på ryska. Kan du bekräfta någonting om det? Ingenting. Den här häxan som folk säger ligger begravd här någonstans i skogsområdet. Existerar du? Strövar du omkring i den här skogen och hemsöker och gör att det inte finns fåglar? Igen någonting kort. Okej. Jag hör inte alls vad den säger. Vi har fortfarande lite grejer här. PRSen och MF ligger där också och blir filmade samtidigt. Finns det någonting du vill berätta för oss medan vi Det lät som att någon räknade på finska, typ 2, 3, någonting sånt. Okej. Fullt utslag på EMF:en. Och så dog det bort. Häftigt, tack för den där. Var vi En man som sa någonting kort. Är vi mitt i Jag prick hörde nu då? inte vad han sa heller. Siffror på finska. Ska jag testa räkna på finska och se om du vill ge utslag? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Inget utslag. Usch, det kändes riktigt som att någon rörde här vid mig. Som Okej. någon skulle ha... Ja, sa den.
Kan vi få det bekräftat på EMF:en också? Är du så stark så du kan ge utslag på EMF:en och bekräfta att du var där och petade på Sandra? Det är kolmörkt, det är bara vår belysning. Alltså jag vet inte om du lyste på mig, men fast jag blundar och det är liksom svart så kändes det som att det kom ett ljusfenomen för ögat. Häftigt. Nej, det är bara den här lampan och den är riktad egentligen rakt mot oss, mot den här kameran. Så det ljus ni ser så kastas åt sidan från den här lampan. Oj, någonting kort. En kvinna, liksom som ett stön eller något. Oj, eller sådär. Okej. Är det häxan? Direkt jag frågar. Alltså nu blev det jätteljust igen fast jag blundar. Och en kyla liksom drog förbi ansiktet. Nu har vi nog någon här för att nu har vi fullt utslag på EMF:en också. Nu. Fullt utslag på EMF:en alldeles nyligen. Och så dog det bort igen. Usch, alltså det känns som att någon andas kallt i ansiktet på mig. Det är jätte obehagligt. Alltså någonting är ju här. Jag sitter helt stilla och försöker att... Alltså usch. Jag klarar inte av mig nu just. Det är ganska tyst för tillfället. Men alltså det känns som att någon andades riktigt kallt i ansiktet på mig. Och ja visst, vi är ju en kall skog. Men det kom liksom i pustar. Och det blåser inte heller. Nej, inte så påtagligt i alla fall. Usch. Och jag kan ju härifrån nu då informera dig om att varje gång du påstod att du såg någonting eller någon drog förbi så hade vi fullt utslag på EMF:en. Usch. Samtidigt. På riktigt? Ja. Det var ganska det var ju liksom som en bekräftelse på att det jag kände faktiskt var sant. Alltså någonting, jag kopplar i alla fall ihop det där på något sätt. Jag tyckte att det var väldigt spännande. Alltså spännande men väldigt obehagligt för mig. För det ljuset du pratar om så det är ju, jag visar åt tittarna att det där är enda ljuset vi har och den är riktad mot mig. Men det är så konstigt för jag hade ju på mössan och blundade. Ja, vi har en lampa där också. Men det är liksom som att det kom... Ja, som att man kände av att någon lyste framför. Alltså jag vet inte hur jag ska förklara det. Det var jättemärkligt. Ja, men det blir ju ofta sådana där speciella upplevelser när någonting paranormalt försöker visa sin närvaro. Så jag är inte alls förvånad. Jag tycker bara det är otroligt spännande att du upplevde någonting. Alltså det lät både som mestadels en kvinna men jag hörde en man också. Det var en man som räknade på finska. Och sådär. Jag testade räkna från 1 till 10 på finska också men jag fick inget utslag. Okej. Jag tror att vi avbryter den här sessionen. Och så... Vad skraj jag blev. Det var en gren som nuddade min arm här. Jag tror att vi avbryter den här sessionen och så byter vi lite plats. Ja, vi testar byta lite ställe. Ännu någon slags kommunikation. Ja, så nu ska jag testa då samtidigt att säga att vi stänger av den här inspelningen och byter plats. För att förra gången vi var här så fick vi ganska bra utslag på den här när vi påstod att nu byter vi plats. Men ingenting vill opponera sig just nu i alla fall. Ja, men vi tar och förflyttar oss. Då stänger jag av den här kameran och så byter vi plats. Nu har vi förflyttat oss en liten bit och tänkte testa om vi ännu får någon slags kommunikation. Vi har inte direkt fått några svar på vad som finns här kanske. Nej. Jag tänkte att jag ska testa ta en polaroidbild. Vi ska se, hur var det nu? Ja, man fick ut den där. Om det är någon här, kan du komma och ställa dig framför den här kameran när jag tar en bild? Kan du visa dig för oss i kameran? Det är bara att vänta och se då. Jag tänker att du kan testa ta en bild på mig också om
Jag har någonting, förresten har jag en EMF i handen som jag inte har lagt igång. Eller i fickan. Jag kan ju testa hålla i den här och i den här så ska vi se om... Om du är bredvid Jonas eller framför honom. Jag ska se om jag lyckas filma dig samtidigt också. Kan du visa göra dig? Så att du syns i bild om du är fäst vid mig eller nära mig på något sätt? Sådär. Det där blir en intressant bild sen att titta på. Jag tänker att vi kan titta på den lite senare. Alltså väldigt intressant om det faktiskt skulle synas någonting, speciellt bredvid dig. Men det är ju ofta svårt att fånga energier på bild. Det är ju väldigt sällan folk har lyckats göra det. Jag frågar ännu en gång, finns det någon entitet eller någon energi som är nära mig just nu? Ingenting så här. Vi märkte också vår större, eller ja, ena kameran står på stativ där. Och den var fulladdad när vi kom och vi har inte hållit på allt för många timmar och batteriet börjar vara slut. Så att, lite märkligt faktiskt. Verkligen märkligt. Alltså det kan ju vara också indikation på att någonting har dränerat energi och batteri av vår kamera. Ja. Alltså det är verkligen, om jag sa att det var kolsvart förr, så nu är det ännu mer svart Alltså och det möjligt. är, jag vet inte om det syns på bild överhuvudtaget, men det är små ljusstrimmor av vår belysning, men det är verkligen kolsvart. Vi har placerat PRSen och en EMF här och en kamera på. Det skulle vara jätteintressant om någon energi här ville komma och visa sig på PRSen och röra vid den här antennen. Finns det någon som har så stark kraft så att ni kan göra det? För vi kommer inte att vara kvar här så länge. Det börjar bli ganska sent här och som sagt kolmörkt. Nu drar vinden i också. Alltså det blåste inte alls för en stund sedan, men nu börjar det igen. Var det inte så sist också? Ja, det var riktigt lugnt och vinden kom plötsligt och man fick rysningar och allt möjligt. Ja. Kan du ge ett riktigt starkt utslag innan vi åker hem? Jag ska testa vända på kameran och... Är du fortfarande bredvid Jonas? Oj, det blir ganska så här. Vi testar om vi får oss själva i bild. Här har jag EMFen också. Så om du är bredvid Jonas fortfarande, gå upp på den här mätaren som han håller i. Jag märkte också min pannlampa som syns i bild. Den var fulladdad när vi kom hit och jag har använt den max en 40-45 minuter och den ska hålla 4-5 timmar på full styrka och jag känner att den börjar bli lite halvsvag redan. Så det är nog någonting som har dränerat batterier av oss, tror jag. Kan du ännu en gång komma och visa din närvaro på den här EMFen? Det skulle vara jätteintressant faktiskt. Vill du någonting av Jonas? Gå upp på mätaren i så fall. Det är tungt att hålla i allting. Vill du någonting av mig? Utslag. Var det så? Ja. Vi var uppe på orange. Vad vill du av mig? Jag försöker kolla i kameran så jag ska se om den ger utslag. Alltså hoppas det är inte många procent kvar på den där kameran så att dör den så ska vi i alla fall försöka hålla liv i de här handkamerorna. Alltså det skulle vara jätteintressant att veta varför den liksom är bredvid dig. Kan du ännu en gång ge bekräftelse på att det är Jonas du är bredvid och vill någonting? Känner du igen oss? Minns du att det var vi som var här för ganska precis 2 år sedan och besökte platsen då också? Var det dig vi fick kontakt med då också?
Undrar om det har gett något utslag på andra EMF:en. Nu dog tydligen den kameran. Oj! Nu! Oj! Stora kameran dog. Vi har utslag också på andra EMF:en. Alltså stora kameran, eller stora, men den som vi har på stativ dog. Och då började den där gå för fullt och även lite på den där andra mätaren. Och nu dog det ut igen. Alltså det känns som att den här energin eller entiteten samlar energi och ger rejäla utslag då och då. Det kommer i vågor. Alltså det är som att den dränerar våra batterier. Kameran dör och det kommer direkt fullt utslag på den här när vi ska kolla läge och fundera på om vi ska byta batteri. Jag tror att vi byter batteri och men så kör ingenting på PRS:en. Jag tror att vi byter batteri i den där andra kameran, den stora kameran nu, och så kör vi en sista Spiritbox-session. Ja, vi kan testa. Det börjar bli sent och kallt, men vi kan testa ännu en gång för att se om den här energin vill dränera ännu ett batteri för att på något sätt säga hej då till oss för den här gången. Oj, den här mätaren började gå upp till gult. Små svaga utslag igen var det. Okej. Jag sitter med min i handen också. Nu har vi bytt batteri i kameran på stativet. Och tänkte köra en öppen Spiritbox-session. Ja, det blir en sista session. Ja, jag tror att jag sätter fulla utslag igen. Jag ska se om jag får med det här. Det är någon jag tror det inte kom med, men det var upp till rött på den faktiskt. Ja, det var det. Så nu har du din sista chans att kommunicera med oss för kvällen. För vi kommer att åka hem. Jag var precis på väg att bara sätta ner den här och ta tag i Spiritboxen. Lite igen. Jag sätter den där. Rött. Nu är det någon som har fått energi igen, känner jag. Ja. Jag tänkte ta den här. Nu faller. Vi lägger ner den där. Nu börjar den här också. En aning i alla fall. Okej, jag tänkte att vi testar en sån här Spiritbox om någon vill kommunicera via den. Vi tar och lägger igång en Spiritbox-session. Nu går den här upp igen till gult. Den var ända upp till rött, men bara för en sekund. Jag ska försöka filma grejerna här också. Jag håller på att falla ur. Se, den blinkar. Den slutar när du filmar. Ja, förstås. Igen! Och där! Nu är det din... Här också svagt, men... Kolla! Coolt. Det känns som att någon har fått ny energi. Ja. Ska vi testa fråga någonting på Spiritboxen också? Ingenting på PRS:en trots att den ligger precis här intill och den är inte igång. Den är avstängd. Den var upp till rött nu. Oj. Så här ska det låta om någon är i närheten på den. Nu är det faktiskt de sista minuterna som vi är här. Ikväll i alla fall. Jag sitter och halvt skälper i skogen här. Kan du berätta någonting för oss? Du får säga vad du vill innan vi åker hem. Jag tror att jag måste hoppa ur den här stolen för att jag håller verkligen på att falla till skogs. Nu blinkar det här också. Kan du skrika ut ditt namn en gång? Vad vill du av Jonas? Konstiga ljud. Ja. Låter som några yttre rymden. Är den här kvinnan som pratade när jag hade hörlurarna på mig, är du kvar? Utslag på din. Kan du Nu ropa drar ut? vinden till här också. Kan du ropa ut ja om du är här?
ganska aktiva utslag på din EMF-mätare. En röst! Ja, en kort röst. En kort röst, ja. Jag undrar om det är den här kvinnan. Var det den här kvinnan jag lägger den i famnen här så ska vi hoppas att det hörs i min mikrofon lite tydligare. Var det den här kvinnan som sa det någonting nyss? Kan du göra en sista kraftmätning och visa dig på min EMF-mätare? Oj, vad jag blev skraj, det var en kvist. Det var en kvist här bakom oss som sprätte till. Men vi ställer lite frågor och så är vi tysta emellanåt och ser om det kommer någonting igenom. Den här mannen som räknade på finska, är du kvar? Finns det ett ont väsen som härjar i skogen? Oj, min också! Okej. Ett ont väsen. Där också på alla tre. Ett väsen. Intressant. Är det ett väsen vi har att göra med? Är det du som har befunnit dig bredvid Jonas ikväll? Det där var starka utslag på alla. Vem är den här kvinnan som sägs vara begravd här i skogen? Eller är det ett väsen? Varför gör det här väsenet att folk går vilse i skogen? Jag tycker att jag hör det var någonting konstigt. Någon form av ljud. Kan du skrika? Oj! Starka utslag på båda. Det verkar som att den skriker genom att få upp mätarna. Alltså det verkar som att det här väsenet som vi kan ha kontakt med bara kan kommunicera via EMF:en. Kan du säga någonting högt istället för att använda bara mätarna, eller är du för svag? Nu stängs någon. Vad var det för ljud? Den här stängdes av. Har du filmat? Ingen aning, jag testar igen. Utslag igen. Alltså, den här lilla handkameran stängdes av, så jag vet inte. Det kan vara så. Vi har trott att jag har suttit och filmat en god stund, men det kan vara så att det aldrig blev filmat. Men jag hoppas att det vi har sagt har fångats på i alla fall den där kameran. Hej! Tror jag någon sa det någonting. Jag hörde någonting. Eller sa det nej? Hej eller nej? Någonting lät. En man skulle jag säga. Kan du säga någonting igen? Du som ska kunna kommunicera via EMF:en, kan du skrika ut ditt namn i EMF:en så att vi ser utslaget? Är den här mannen någon som har bott i området här runt omkring? Här blinkar det till lite. Nu ska jag fråga en sista gång innan vi avslutar. Finns det en demon i Pahakorpi? Kan du gå upp till rött om du är ond? Du som finns i skogen.
ond entitet eller väsen, ont väsen. Kan du göra dig synlig? Eller försöker du gömma dig nu? Det känns som att det blev ganska lugnt nu här emellan. Jag tror vi tar och stänger av. Testar att stänga av. Jag tror att vi Spiritboxen i alla ska fall. börja avsluta här. Ja. Och så om du ännu vill visa dig på något vis så har du din chans att göra det nu. Vi kommer att stänga av våra kameror och jag vet inte, ska vi ge dig lite bekräftelse på att vi kanske har sett att du har dränerat våra batterier. Min pannlampa är också död. Kamerans batteri har vi bytt. Och ja, det känns som att du kommer i vågor och suger vår energi. Men vi tar nog och stänger av här och går till bilen. Oj! Jag fick någon form av utslag precis då vi igen säger att jag ska placera den där för att jag ska flytta undan högtalaren. Jag tror jag ställer den här. Eller jag kan hålla i den. Igen, ja, jag ser det. Det var lite på den här också här bakom. Ja, men jag tror det var jag. Vad jag blev skraj. Jag tror det var jag. Men den här. Lite på den här också om jag inte såg fel. Igen. Men vi säger tack till alla som har velat kommunicera med oss under den här kvällen i Pahakorpi. Ja. Och så kanske vi kommer tillbaka någon gång. Ja, men jag vill passa på att ta tillfället i akt och säga att tack för att du har visat dig, men du får jättegärna stanna kvar i den här skogen. Kom inte med oss hem. Inte med oss Olika hem. rysningar jag får när jag säger det. Ja, följ inte med oss hem. Stanna du får kvar. Absolut ingen tillåtelse att följa med oss, varken i bilen eller hem. Nej, verkligen inte. Det här är din plats och du får stanna kvar i skogen. Tack för kommunikationen. Vi fick ett litet hejdå där kanske. Vi tar och stänger av och så förflyttar vi oss till bilen. Ja. Tillbaka i bilen då. Jag sitter och värmer mig med en till jacka, men jag har placerat ut den över knäna. Vi tog oss tillbaka till bilen kalla och lite våta om byxorna. Vi tänkte så här snabbt visa de här bilderna. Ja, alltså ska den här se om ena är ju nästan helt svart. Man kan ana som ni ser, den här som vi tog ut i skogen. Jag tror inte att ni ser någonting på den där. Den är så gott som svart faktiskt. Alltså någon enstaka liten gren ser man om man kollar riktigt noga. Vi ska se den här på mig. Man kan skymta mig lite som sitter i skogen. Men vi har inte hittat någonting som vi tycker känns paranormalt. Nej, alltså ingenting sådär snabbt tittat och de är ju väldigt mörka runt omkring så jag tror inte att någonting fastnade på dem. Men väldigt intressant med all kommunikation på EMF-erna igen. Ja. Alltså det var samma som förra gången, att det var mycket kontakt på dem. Ja, lite synd också ifall vi inte lyckades få med alla kameror som var igång på den här sista sessionen. När vi sätter ihop där allt vad som har kommit med. Och batteriet tog ju slut i pannlampor, i kameror, alltså Intressant ändå tycker jag. Alltså, vi drog i samma röda trådar som förra gången vi var här. Och jag vet inte om jag är något klokare. Någon form av mörk, något väsen, ingen aning. Men intressant ändå att jag hörde någon kvinna och någon man. Och så får vi ju analysera om det kom igenom något på spiritboxen. Jag tyckte ju, eller vi båda hörde ju någonting där en gång i alla fall. När vi hade öppen spiritbox. Ett hej eller ett nej eller någonting. Ja, vi får analysera,
Ja, men vi ska väl åka iväg hemåt. Vi har en bra bit att köra i mörkret och det är en lång skogsväg att köra också. Så vi får hoppas att de här väsena hålls i skogen och inte verkligen sitter i baksätet med oss. Det är väldigt intressant tycker jag. Den här skogen har en väldigt speciell karaktär. Det är en speciell plats och den är spännande och den är creepy och nu vill man bara hem. Ja. Men tack för att ni har tittat på den här videon och tumma gärna upp den om ni tyckte om att se. Och följ oss jättegärna om ni vill se fler spökjakter och utredningar från olika hemsökta platser. Och lite annat smått och gott. Ja, så kan vi länka förra videon vi var här också nu efter videon, så glöm inte att titta den också om ni har sett den tidigare. Tack för den här gången. Tack. Hej då.